Jag har en känning av att min kollega sitter här ute just nu. Jobbar på någonting. Här ser vi ingredienserna. Och vi har redan förberett här då färdig deg. Antingen blir det en vignett eller så blir det bara ett experiment. Ska vi se om den funkar först och främst. Som ni ser så funkar vår deg alldeles utmärkt. En stencil. Lite elddeg för det kanske. Kanske. Det här var ett cool effekt faktiskt. Ja, en behind. Paperballs. Så, det är dags nu. Det är dags. Lägg kameran där. Men du, Jag fixar det. ska vi inte jämföra med vår logga för att se hur det ska se ut? Kolla, M-et är alldeles för kort ju. Du ser M-et. Det är det fulaste av alla. Det är för kort. Oj. Jag fixar det. Herregud. Första testet gick inte så bra. Vi behöver mer sprit. Ska jag ösa lite sprit på allting kanske? Ja. Nu kommer det brinna i hela huset. Du skulle kunna släcka med allt det vattnet. Det är ett och ett halvt glas vatten för fan. Det räcker med. Ja. Tagning 2. Vi är inne på tredje försöket gilt. Den här gången ska vi ta bokstäverna. Doppar dem i sprit. Så, nu har vi förberett här redan. Den har stått här en halvtimme nu. Och chokat. Och det börjar... Ja, ser riktigt fint ut tycker jag. Ja. Ska vi tända eld på sprit i ett glas och sen häller jag ut det i glaset? Jag tänker på brinnande sprit in i bild. Nej, vi gör inte det. Ser lite fult ut.